Hej på er och välkomna till en ny video. Idag ska jag göra en video som jag inte gjort på ett tag. Och det är när jag ska prova massa nya snacknyheter. Alltså jag tycker sånt där är skitkul och det gör jag i min vardag typ. Såhär, ser något nytt på och jag måste prova det liksom så här. Så därför tänkte jag att jag kunde göra en video på det här. Jag är jättetaggad och jag har massa nice här. Så ja, jag tycker bara att vi typ hugger in. Det finns inte så mycket mer att säga. Alltså jag måste i ärligt talat börja med det här för att jag är så nyfiken på det här. Och detta är Marabou popcorn. Alltså jag älskar popcorn. Alltså jag blir sugen på popcorn varje dag. Älskar salt, så jag hoppas att det är lite salt i och lite crunchy. Ja nej, jag är så taggad på det här. Ja, ah, det är också corn i. Så det är både popcorn, sån här rostad majs och havssalt. Det låter ju hur nice som helst. Jag är så taggad. Yep, alltså det är så sjukt att jag sitter och på riktigt provar snacks. Men jag tycker att det är kul. Nu ska vi se. Let's try it. Mm. Jag tycker faktiskt inte att det smakar så mycket popcorn. Men det smakar rostad majs. Alltså jag tycker det är en skillnad på rostad majs och popcorn. Det smakar olika. Men jag gillar liksom när det är crunchy i choklad. Så att det blir den här texturen. Så att på så sätt tyckte jag att den var riktigt nice. Men den smakar inte jättemycket popcorn tycker jag inte. Men den är god. Jag gillar att det är lite salt i. Ja, I like it. I do. Vad ska vi ta? Ska vi ta den här? Detta är linschips. Jag älskar linschips. Jag tycker de är svin goda. Och detta är ost och rödlök. Och jag, alltså jag älskar såna här ostsnacks. Chips som har ostsmak, ostbågar, ostbollar, allt sånt där. Jag älskar ost. Så jag är så taggad på den här. Och att det är rödlök, det tror jag att kommer bli skitbra. De är veganska också. Och det luktar jättegott verkligen. Ja. De här var jättegoda. Okej, jag ska inte äta jättemycket av varje sak. För jag kommer bli så mätt. Jag har precis ätit lunch nämligen. Helt klart min nya favorit. Jag älskar som sagt ost och såna här saker. Och jag älskar chips. De här är mina nya favoritlinschips. Man har ju tröttnat lite på dem som redan finns. För att det är de jag alltid tar liksom. Nu har vi Kasper här också. Kasper, du får inte vara här. Man får inte det. Vi kör bilar. Alltså jag älskar bilar. Alltså bilar är på riktigt en av mina favoritgodisar. Den är så underskattad tror jag. Eller är den det? Jag vet inte, men jag älskar bilar. Och detta är radiobilar. Aha. Det är i popcorn, sockervadd och kolasmak. Det låter ju jättenice. Så jag antar ju att den bruna är kola då. Ja det är det. Jo, den smakar kola. Nu kör vi socker. Eller, nej, detta är popcorn antar jag. Jag tycker inte den smakar så mycket popcorn faktiskt. Och nu kör vi sockervadd. Det låter trevligt. Mm, den var god. Det är en liten annan konsistens på de här än vanliga bilar. Mm. Jag är inte helt såld på de här. Jag älskar ju liksom bilar. Alltså de är liksom på pedestalen liksom. Men de var absolut goda, roliga att testa. Men jag föredrar ju vanliga bilar faktiskt. Alltså det är ju svårt att slå. Liksom. Jag får ta något chokladigt igen då. För nu har jag ju flera chokladiga alternativ här. Vi kör på den här. KitKat har kommit ut med en sån här påse med KitKat Pops heter det. Så att det är liksom små kulor helt enkelt med KitKat kexet och choklad och helt enkelt. Som typ M&M's-ish fast KitKat variant då. Jag älskar KitKat. Jag brukar ta det i lösgodis. Så den ser ut så här då. Den här gillar jag. Det är liksom så här, ja det smakar ju vanlig KitKat men det är liksom en liten sån, så kan man blanda med annat och så. Okej, ska jag ta en del av det? Jo, de här gillar jag. Mm. Jag hade behövt typ lite mjölk till det här.
alltid ska man ha chokladmjölk. Det är ju härliga grejer. Jag har här en dricka. Och det är den här. Detta är alltså Pinchos collaboration. Jag har provat dem med andra innan. Jag fick dem i något pressutskick någon gång. Och alltså, de var helt magiska. Jag älskade alla dem. Och sen när jag då såg att de hade kommit ut med den här sodapop, då blev jag så taggad, för jag älskar sodapop. Och när jag är på Pinchos, de få gångerna jag varit där, typ 2 gånger, så har jag alltid tagit sodapop-drickan. Så jag är jättetaggad på den här. Och är den här god, alltså jag kommer ha hela kylskåpet fullt alltså. Åh, den luktar gott. Mm. Ni märker på mig, jag blev lite så här, alltså den smakar sodapop, men inte så här jättekraftigt. Och den är inte så sur, för sodapop, det är liksom en sur godis. Så den har liksom inte det sura, som är liksom allt sånt sockersurt som är runt. Men den har liksom själva godissmaken. Jag tycker den är riktigt nice. Men jag hade velat att det skulle vara lite mer så här syrlighet i den. Och den är ju kolsyra då. Det är liksom som en läsk då, helt enkelt. Men den får absolut godkänt. Men lite besviken blev jag ju. Men den är ju god. Det är liksom en läsk. Alltså, det klagar man ju inte på. Ska vi ta den här eller? Detta är också från Estrella. Och detta är chokladdoppade jordnötsringar. Det tyckte jag låter lite kul. Lät lite kul. Jag har börjat typ äta lite jordnötsringar. För Carl, min kille, han älskar jordnötsringar. Så då brukar jag typ smaka lite på honom. Och jag började typ vänja mig med det. Och började gilla det lite grann. Så jag tänkte att det var jättekul att prova de här. Och Carl, han lär ju älska de här. Men som ni vet, jag har haft lite svårt för jordnötssmak. Men jag gillar det ändå, fast jag inte gillar det. Det är jättemärkligt. Blir det för mycket, då gillar jag inte. Typ. Men ändå helt okej, alltså. Det var typ inte dåligt. För att det blandades ju med den här chokladsmaken. Och då blev det liksom inte så overpowered med den här jordnötssmaken. Så är den där lite så här underliggande, så då tycker jag ändå att det är gott. För att det inte så här boom, här har jordnötter av dess like liksom. Så att jag tycker faktiskt att de här var goda. Verkligen. Kul. Jag står här och blandar mellan en glass eller en chips. Nej, vi tar chipsen. Alltså jag är så svag för chips. Det är helt otroligt. Detta är limited edition från OLV. Och det är deras crispy disco heter de. Gräddfil, gurka och gräslök. De här. Det låter ju jättenice. Alltså gräddfil, gurka och gräslök. Det låter väldigt så fräscht. Och med det och en dipp hade jag ju verkligen kunnat gilla, kan jag tänka mig. Så vi provar. Det fanns en till som var typ en stark version. Men jag gillar verkligen inte starka chips. Så jag kände mig inte riktigt dragen till den. Men gillar man sånt så absolut. Prova dem. Jo. Som jag sa. Den är liksom fräsch. Jag kan inte tänka mig. Vad är det för dippar och sånt det finns? Men någon som är lite i de här tonerna liksom. Det hade varit jättenice att komplettera. Finns det en gräslök dipp? Jag minns inte. Men de här är helt klart riktigt nice. Och man känner också av gurkan. Bara så här, det är chips, men det är ändå så här lite fräschare typ. Det är inte så tungt. De här gillade jag. De här får en tummen upp. Jag hade verkligen velat ha en dipp till. Det hade varit dunder, ska jag säga. Wow, jag blev typ jättepositivt överraskad av dem där. När jag har liksom provat som chips och sådana saker som har typ gurka i, då har jag inte riktigt gillat det. Men jag har gillat tanken av det, men jag har inte gillat smaken av det. Men det här tyckte jag faktiskt var riktigt nice. För att det blev liksom inte heller så här för mycket överrumplande liksom. Vi tar den här, så alltså jag kan inte vänta längre. Jag sitter och bara stirrar på den, den är precis framför mig. Det är en Ben & Jerry. En Ben & Jerry. Deras Rain Dough Cookie Dough Twist.
Så här ser den ut. Hur fin. Alltså jag är så taggad. Så det är vanilla ice cream with a swirly rainbow sprinkled cookie dough center and colorful chunks. Uff. Ser ni? Hur kul. Jag hoppas bara inte det är alldeles för mycket sånt här att det blir typ så äckligt sött. Men jag tänker liksom glass, det är liksom svårt att gå fel med. Alltså glass som glass nästan. Nu ska vi se. Aha, kolla. Det är typ... Vad var det? Aha, det är cookie dough blandat med strusslet då. Så då tar man lite av det och lite av vaniljen. Då kör vi. Åh, alltså jag älskar ju sprinkles alltså. Jag gör ju det. Och här kommer det fram med såna där... Vad är det? Det är en liten... Ser ni? Där. Vad var det? Jag tar bara en sån en gång. Mhm. Det är nog vit choklad. Gott. Men som jag misstänkte. Det här är någonting som... Man kommer ju bli väldigt mätt på smaken. För att liksom... Det här är vit choklad som jag tycker är väldigt, väldigt sött. Så att jag blir väldigt mätt på det rätt snabbt. Liksom att man blir typ äcklad av det till slut. Och sen så är det sprinkles, det är cookie dough. Allt är liksom en söt bomb. Men... Gott där. Faktiskt. Men man kan inte äta så mycket av det här. Inte jag i alla fall. Och nu. Till det sista för den här videon. Det är Carl Fazer. Säger man Fazer eller Fazer? Jag tror man säger Fazer. Jag har ingen aning faktiskt. Men detta är då Kina rispuffar edition. Så den ser då ut så här. Jag har aldrig varit någon som är typ så här crazy about rispuffar Kina. Men jag är taggad på att prova. För så som de här Kit Kat så blir liksom också med popcorn marabon att det blir liksom frasighet i liksom. Så att det inte bara renodlad liksom choklad. Här. Men jag är dock lite tveksam kring just ris, ifall det är gott till choklad. Men däremot popcorn och majset, det var ju riktigt nice tyckte jag. Mm. Jo. Den var god. Som sagt, nice att det är lite så här krispighet och så. Och är det så liksom att man älskar Kina puffar, eller heter de Kina? Kina rispuffar. Så kommer man ju älska det här. Men jag generellt har aldrig varit så här. Åh, det här måste jag äta. Jag har nog aldrig typ valt att köpa det. Kanske en gång för att prova, men aldrig mer typ. Ja, så att det är liksom smaksak vad man gillar. Älskar man det, då kommer man älska den här. Men jag tyckte att det var gott. Absolut, jag kommer ju 100% äta upp den här. För att den var väldigt god. Det hörni var allt det här som jag skulle prova i den här videon. Och som en slutsats så skulle jag säga de här älskar jag. Likaså de här var riktigt goda. Och sen så gillade jag popcorn och chokladen mycket. Ni kan gärna ta och kommentera om ni har provat någon av de här och vad ni tyckte om dem. Men glöm inte att gilla videon om ni tyckte om den. Ifall ni vill att jag ska göra fler sådana videos i framtiden när jag provar snacknyheter. Jag tycker det är skitkul i alla fall. Och glöm inte att prenumerera så att ni inte missar när jag lägger upp en ny video. Men tusen tack för att ni kollade. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!